Vi har precis fått hem en nätpyton. Och jag tänkte nu för första gången ta ut henne ur hennes transportlåda och hantera henne. Då får vi se hur det går. Det är en hona. Hon är cirka 3 år gammal. Och enligt den förra ägaren så ska hon vara ungefär 2,5 meter. Hon är så jäkla fin. Hon ligger i ums nu, så hon håller precis på att umsa av det sista. Det är mycket orm. Färgen kallas för albino lavender och det innebär att albinos blir de oftast gula och får orange eller gula ögon, och lavender menas med att hon har som ett lila inslag. Jag tycker hon verkar ganska trevlig. Jag vet inte om vi kan sätta den här. Någonting som är bra när man ska hålla stora ormar runt halsen är att alltid försöka ha en hand ledig. Om hon skulle börja kramas åt så kan du putta bort. Nu ser jag ringen benet. Hon är jättefin. Jättetrevlig. Så hon kommer att växa i några år till. Jag skulle beräkna att hon kanske kommer uppnå en längd på i alla fall 5 meter. Nätpytons blir ju väldigt långa. Och vi har en annan lokalitet här hemma och hon beräknas bli ungefär 8-9 meter. Så att det är väldigt, väldigt mycket orm. Nu kommer hon här. Jag har valt att döpa henne till Lilly. Jag tyckte att det passade.